Ja, jag var nere på Fotö här nu då. Och jag sitter upphissad här i trucken här. För att det var ju fullt i sjöanemoner. Inte det. Ja, så det är alltså Niklas som hjälper till här och blåser rent under alla sjöanemoner och skräp. Det växer det på västkusten med en gång. Otrevligt, men det blir ingen funktion i propeller alls. Det är så mycket elände. Nu får vi se om vi kan köra idag då. I Göteborg, vi får se. Det var inte underligt att det inte fungerar. Ja, det ligger här i Fotö hamn och flyttat med här bort till gästbryggan. Och här kommer just in två båtar framför mig. Och jag har flyttat mig bak här så att det ligger framför en Bavaria Oceanis. Jättefin båt. Här är fint i Fotö och skyddat från åtminstone runt här om. Men havet ligger på denna utifrån. Men är ganska skyddat här ändå. Faktiskt. Bra skyddat kan man säga. Bättre än många andra hamnar. Och jättebra brygga är det här då. Den här är verkligen fin, den här bryggan. Och el alldeles bredvid här och vatten. Så det är tätt med vattenslangar. Det är ovanligt tätt. Så bra var det inte i Greppestad. Långt ifrån. Som det här. Här är det mycket, mycket, mycket bättre. Och dusch och toalett alldeles bredvid här. Café alldeles bredvid. Nej, lugnt och skönt. Bättre kan det inte bli nästan. Än här. För det är Greppestad förfärligt oväsen. Ska titta ner i båten då. Är det dator och manövrerings. Det lägger upp rutter och sånt. Sitter jag där. Här är ju då pantry. Och nu har jag plockat ner grejer här så nu är det mycket pedaler. Här låg jag förut på den här dubbelsängen här som är, om man fäller ner bordet liksom bara trycker ner det. Man har dubbelsäng här då med madrass. Och testa även den här sidan. Men nu har jag hittat min favoritplats här inne i förpiken. Och jag sover så bra. Jag ligger så bra här inne. Toppen bra plats alltså. Jag har aldrig legat så bra i en båt som jag gör det här. Jonsson 26an. Det är helt underbart alltså. Vad gött jag sover. Och ligger där. Så är det. Så kylbox här bak då. Det är ju en stor säng in här. Men den använder jag inte utan jag har segel och andra grejer och så. Det är bra stuvutrymme där. Nej, det är bara jag ensam. Så en stor kylbox här då. Det är toppen. Jättebra båt. Ja, då seglar jag här på väg in
i Göteborgs hamn här nu då. Och jag trodde det var där borta ett vindkraftverk. Och jag trodde när jag såg det genom dimman att det var en tromb som var rakt emot mig. Jag blev livrädd och tog ner segel. Men nu har jag varit alltså nere här på Saltholmen där och legat. Och varit inne på den andra udden där nere. Vad den nu heter. Hinsholmen eller vad den heter. Men nu är jag på väg alltså in i Göteborgs hamn här. Och där har vi Älvsborgs fästning. Där borta. Det är 2 båtar på väg både in och ut. Igår körde jag på kapp med en stor tanker. Eller var det förrgår var det nog. Jag har bara satt försegel här nu då. För att jag ska snabbt kunna ta ner om det blir så. Det kommer båtar och färger och grejer i vägen. Vi får se. Jag är i alla fall glad för att få segla igen. Mitt i all svårighet och bedrövelse så får ni tänka positivt också. Ja, då närmar jag mig Älvsborgsbron här då, den nya bron. Den är ju ganska gammal nu, den har funnits i många år. Jag kallar den nya hissbron tror jag. Jag vet inte. Det var en boxerbåt ut för att hämta den stora tanken där. Tror jag. Det var den jag körde på kappväg i förrgår. Jag har just vaknat till här. För nu ska jag ge mig iväg över Vänern då. Så. Och segla. Det ser ju bra ut. Det verkar vara fint väder här. Det ska blåsa 5 sekundmeter till 8. Det blir bra vind. Så att jag ger mig iväg här nu med stund. Jag måste ta en kopp kaffe. Mer kommer jag rapportera om sen. Jag ligger alltså i Vänersborgs gästan här. Okay, I want to show you here the way as I sailed from Älvsborg. It's up here that you see, and here is nothing, no problem to sail this way. And I sailed up here around with 5 knots all the time. But when I come up here, the wind was not so strong, so I could only sail in around 3.5 knots here, up here. And when I came to this point, I found that the sun was going down, and the wind was, I didn't have more than 2.5 or 3 knots there. So I found that I will miss the time to come in here to Spiken in Kållandsö.
So this is the place we call Speaking here. So I found that I will miss that to come in here in daytime, and that's no problem to sail in there. It's difficult even to sail in here in daylight, but it's nearly impossible. I don't know if someone had done it in darkness, but the light fall down here, and I had completely black hair. So for 2 hours I had to sail and go by engine up here in totally darkness. So when we come closer here, I will show you. So I come around it, I think around it here, up here, and came in here, and I wanted to come to this point, because there I know if I find this green here, then I know that I'm on the right way, and I found it. But there is no problem to sail in the darkness up here, but here you see, there's stones everywhere here. So it's very difficult to sail in daylight. You must absolutely know what you are doing if you shall go in here. There is many accidents that happen there. So I go up here in totally darkness. I had some moonlight sometime, so I could see when I passed this sea markings there. I could see when they passed on the boat side, but it was very difficult to see. And sometimes I didn't see anything but I could see on the GPS, and that was why I could sail. I had never done it without GPS. So I hold it in my hand here. And I know when I come up here, if I find this, and I found them, I could see this green, I think it was that, and that green. If I go close to them, then I could sail down here without crash here on these stones here. So I rounded here, and I was lucky to not sail on ground. But I came out here, found this way, but then when I come up here, I found that this place up here is nearly, it's very difficult to go in here in daylight. It is very tighter sailing, because there is beton. It was before this there was a bridge over here, but there's only stones here and beton here. So it's I think 5 meters between them. So I remember this, that it was very tight. So I go in here, I sailed down here, and I found a place here and anchored up here. So there was some moonlight, I could see a little bit there, but I didn't know where, if I could go in here, but I didn't know how deep it was there. So I think I anchored up here, but I didn't know that it should be so hard wind in the night. So in the night it started to blow very hard, and I had no wood here and no hill here to protect me, so it shook the boat. It was very hard wind,
and the boat was shaking in the wind. So I was afraid that I should start to drift up here. So I was up in the night and took a look here. But I saw that I was still on same place. So from this point in the morning, when I woke up, I should sail up here. But it was so hard wind, so I just took that decision that I should go by engine. But even with engine, it was very, very difficult to come in here. So back to the movie, where you can see what's happened. Well, now I want to show you here where the place is anchored up in the night. And you see from that point side the wind was coming and shaked the rig very hard. So it came from that side. So, but when I looked, I could see the wood in the moonlight. So then I found that the boat didn't move anyway. So I will go up there, drive in that direction. So it's very tight up there, you see, in front. That is impossible to sail up there in the night. Okay, let's see what's happened from that point. Ja, nu har jag tagit mig till spiken här igen. Där Ulf och jag gick in med fiskebåten. Där har vi hjälpt oss och bogserat in oss här. Efter haveriet. Jag brukar kalla det för. När man, det kokade när remmen gick av. Så detta är alltså spiken. Som ligger utanför Läckers slott. Norr om Läckers slott. En bit. Här är jättefint. Så jag går bort och tittar om jag kan få i mig lite mat. Där borta. Jag ska stänga av motorn nu. Men vad det har blåst här. Det var nästan så båten gick där och lutade som det var med segel. Trots att jag bara körde utan segel. Det blåste riktigt ordentligt där ute. Oj, oj, oj. Nej, det sätter jag aldrig segel i sån här hård vind. Så knappt jag tog mig in här.